Ja, hej. Vi tänkte prata om någonting som är ganska relaterat till det här temat vi har på den här konferensen. Vi tänkte prata om när vi lanserade som Göteborgsbyrå en japansk lastbil i Sydostasien och fick ett pris i Las Vegas. En ganska global event eller händelse i vår byrås historia. Vi kommer från Vallentunaby som är en reklambyrå i Göteborg och jag är med mig här, Erik Arvidsson. Hej, Erik heter jag alltså. Jag brinner för att bygga saker. Allt ifrån små interaktiva elektroniska saker till stora globala webbsystem. Det kommer vi visa lite exempel på nu. Jag heter Magnus Torssell och jag jobbar med användarupplevelser. Och det gäller både digitala och analoga användarupplevelser och även en del content strategy. Så, vad är då content marketing? Ja, content marketing är ett ämne som finns väldigt många definitioner av och vi skulle inte vilja gräva ner oss för mycket i vad content marketing är utan vi kan säga att istället att content marketing är lätt. Du behöver egentligen bara kunna tre saker, svara på tre stycken frågor. Det är, vem är du? Vem är du som avsändare eller företag eller organisation? Vem pratar du med? Vem är den som ska ta till sig det innehållet du har skapat? Och vad vill du att de som tar till sig innehållet ska uppleva och känna? När du vet det så kan du skapa trovärdig, intressant och äkta innehåll som stärker ditt företags strategiska mål. Och vad vi menar med trovärdigt är att idag så har vi en konsekvent bullshit-detektor påslagen där vi ser vad som inte är äkta. Vi är ganska bra på att känna av saker som inte är genuina. Intressant så vi utsätts för tusentals meddelanden varje dag och vi väljer vilka meddelanden vi tar till oss. Och det är inte säkert att vi tar till oss just era meddelanden om de inte är intressanta för oss. Så det måste beröra oss på något sätt och betyda någonting för oss för att vi ska ta till oss och lägga vår tid till att kolla in dem. Och sist men inte minst måste ju ändå våra saker uppfylla de strategiska mål som vi har som företag eller organisation. Om vi inte gör det så finns ingen större mening att hålla på med innehållsmarknadsföring. Determination. There is no potential for change. And real change always takes time. So you need passion to keep on going, no matter what problems you face. 私はトラックに携わる仕事が大好きなんです。トラックは私にとって仕事だけではなく、実は趣味でもあるんです。世界中から古いトラックの本やカタログや写真を集めています。UD トラックの歴史は世界の求めるトラックを作りたいと情熱からスタートしました。創始者が目指したものは究極の信頼。他のどの車よりも信頼性にあふれ、そして効率の高いトラックでした。I like all kinds of sport. In a team, you need the brilliant individuals and specialists with the correct skill set. However, we all need to work together and share that common goal. And it's been the same way developing this truck.The Questa really is a true team effort. That's why I love the mindset of a good long-distance runner. As a runner, you need to be efficient, determined, and tough. With the Questa, we wanted to build a truck with the same kind of endurance. A truck that delivers high productivity and cost efficiency. Day after day, year after year.我々が現在直面している課題は燃料費の高騰と絶え間ない効率向上への期待ですですから我々の全てのトラックは長距離走者マラソンランナーのように開発されていますそしてクエスターもその恒例です The development started from a local market perspective I started doing research for this project in my home country South Africa
And in the same way, we've collected insights from UD specialists globally. Questa was tailored for a global market from the very start. お客さん目線と製造現場での視点を起点に品質の確保と車両の開発を行っています。その結果がクエスターです。走り続けるトラックです。 In a way, working in transport resembles long distance running. You have to be persistent, you have to have equipment you can trust, things that don't fail. That was the vision, and I'm pleased to say that Questa delivers all that and much more. För att kunna svara på de här frågorna som vi nämnde i inledningen så kan man göra ett sorts formulär nästan. Man ska kunna formulera sitt företags verksamhet i en mening. Och gör man det för det här företaget som alltså är UD Trucks, ett helägt dotterbolag till Volvo Group, hette tidigare fram till 2010 Nissan Diesel. Då skulle det kunna bli något sånt här. För lastbilskunder verksamma i tillväxtmarknader, precis det här området som vi har hört mycket om tidigare idag, som har väldigt begränsade resurser, då är UD Trucks allt man behöver, men inte mer än man vill ha. Till skillnad från dyra premium brands med alla bells and whistles som läggs till där. Det kan man sammanfatta i Excel on the Essentials. Gör det allra viktigaste väldigt bra, men inget utöver det. Och vårt uppdrag var att lansera lastbilen som förkroppsligar det, kan man säga. Quester, den första heavy duty lastbilen för tillväxtmarknader. Vilka är det vi pratar med här? För att göra det så använder ofta user experience arkitekter verktyg som personas. Man tar fram en fiktiv bild av en person och beskriver väldigt detaljerat vad den personen har för behov. Och i det här fallet så är det en ganska spridd målgrupp. Det är dels de som ska köpa den här lastbilen runt om i alla de här länderna i Sydostasien. Det är förstås de som ska sälja lastbilen. Det är ju inte bara tillverkaren som säljer, utan det är massa olika bolag som distribuerar och säljer. Men det är också internt på bolaget alla som har jobbat med den, de som ska sälja det till de här återförsäljarna. Så det är flera led. Och vad är det man vill att de ska känna och uppleva? Där kan man dela in upplevelserna i två olika huvudgrupper. Dels så finns det rent generella upplevelser som alla människor kan uppleva egentligen. Ni kanske har sett den här videon som har spridits mycket med hur främlingar kysser varandra för första gången. Även om det är lite omdiskuterat hur mycket främlingar de är kanske. Det finns visuella upplevelser som omedelbart ger en någonting när man ser det. Jag vet inte om ni känner igen vilka karaktärer det här är som är byggda i Lego. Det finns upplevelser som gör en smartare, man lär sig någonting. Det kan vara smärtsamma läxor eller andra kloka saker. Det finns också upplevelser som man vill prata och dela med sig av till sina vänner och alla. Gangnam Style har säkert alla här inne sett till exempel. Så finns det mer specifika upplevelser som man vill skapa just för den produkten man håller på med. I det här fallet så är det en lastbil som har produktutvecklats i 6 år. Man har lagt miljontals utvecklingstimmar. Man vill förstås att folk ska känna att nu finns den äntligen här. Och också för de här utvecklingsmarknaderna, att nu finns det äntligen en produkt framtagen specifikt för oss. Nu behöver vi inte köpa 20 år gamla begagnade lastbilar. Man vill förstås känna att det här företaget är någon man vill jobba med som kan hjälpa ens business bli bättre. Och man vill bygga intern stolthet, att det här är ett varumärke som har varit svagt, haft det tufft ett antal år och nu vill man lyfta och ta över världen. Och hur gjorde vi då för att skapa de här upplevelserna? When UD Trucks launched Questa, it was with the soaring truck markets of Asia in mind. The company had spent over 6 years and 1,500,000 engineering hours creating a tough truck with minimal operational costs and maximum fuel efficiency.
But how could we convince demanding truck buyers that Questa truly was a different and more reliable truck? We needed a strong, engaging concept, something that would summarize all the benefits in a clear way. And we thought, why not long distance running? It perfectly illustrates efficiency and endurance. And it's a human story, differentiating us from traditional, technology-focused truck advertising. The runner analogy with the slogan, made to go the extra mile, became the central theme of the campaign. Prior to the launch, we released a short documentary-style film. It featured three top management officials at UD Trucks and showed their passion for running, both as a modern way of life and as a metaphor for UD Trucks and Questa. The industry buzz was escalating as we released a second video, boosting the launch date. It gave a taste of what the world could expect at the launch of Questa. In the week of the launch, the most important decision makers in the industry gathered in Bangkok for the unveiling of the truck. Our goal was to trigger their curiosity, engage their emotions, and personalize their experience. We had developed a number of digital and physical installations with the purpose of bringing information to life and making it easily accessible. The campaign for Questa now rolled out across Asia with local events, advertising and TV commercials. Dealers were provided with sales material and merchandise. The launch campaign site served as a unifying force. Here, truck buyers, drivers and partners not only explored an outstanding truck, they also discovered a renewed brand, ready to conquer the future. Just as with the event, playfulness and interaction was an important part of the website. By letting people play with the brand, they were involved in sharing it with others. In an industry characterized by traditional thinking, the launch of Questa challenged the conventions with a warmer, more human approach. Så när man skapar innehåll så kan man såklart satsa väldigt brett som i det här exemplet. Det är inte bara brett mellan lastbilarna, det är även brett i målgruppsvärlden. Det är många, alltså nästan alla är intresserade av den här typen av innehåll. Vad vi gjorde när vi jobbade med UD Trucks var att vi var väldigt specifika. Vi förinriktade oss till exempel väldigt mycket på stora åkeriägare och återförsäljare i 8 länder i Sydostasien. Man kan säga så att upplevelser skapas på 3 olika nivåer. Strategisk, budskap och distribution. Den strategiska är när man ser till att varje beröringspunkt med publiken är i linje med det budskap man vill ge. Budskapet är det när man driver berättelsen på storynivå. Och distribution är när man skapar och utnyttjar media, kanaler och interaktiva lösningar för att driva upplevelserna. Vi valde då som strategi, hade vi som Erik berättade tidigare, den här Excel on Essentials. Och vi valde en varm ton, till skillnad mot många andra, en varm ton för att sälja den här lastbilen. Budskapet som vi såg i casefilmen så var det going the extra mile som vi fokuserade på. Och vi hade den här löparanalogin också som genomsyrade all kommunikation och allt innehåll vi gjorde. När man ser till distribution så gjorde vi massa olika enheter över massa olika kanaler. Ett av de största är det här lanseringseventet i Bangkok där vi flög in folk från 8 olika länder till att se lastbilen lanseras. Och inbjudan man fick där, det var egentligen en, man kan säga så, en resa från innan, under och efter eventet. Så inbjudan innehöll till exempel en nyckel, en bilnyckel som symboliserade startnyckel på en bil. När man kom till eventet så fick man en nyckelknippa, eller nyckelring, med ett lands flagga på. Och den här kunde du använda som styra de interaktiva skärmar som fanns, som visar innehåll på rent språk du, som ditt hemspråk var. Så du fick riktigt anpassat innehåll till ditt språk, till din nationalitet. Extra roligt för mig som är lite tekniknörd är att den här typen av lösning visade sig att det fanns inte på marknaden. Utan den var vi tvungna att utveckla själva. Så här ser ni lite bilder på Raspberry Pis som är en liten minidator. Jag har med mig några exempel som ni kan få komma och klämma på sen om ni inte har sett dem.
kostar några hundralappar, finns på Clas Ohlson. Tack vare dem så kunde vi ha över 40 skärmar som styrdes då av var och en kunde byta och få sitt eget språk där. Otroligt kostnadseffektiv lösning. Väldigt kul att kunna hitta på sånt i den här kontexten också. Jag vet inte om ni tänkte på det att när ni såg de här, det här är några av de högsta cheferna på UD Trucks som figurerar i den här inledningsfilmen ni såg, Runners Voices. Det använder vi också på eventet som introduktion, att då visar vi först den här filmen. De har fått en väldigt gemytlig och trevlig känsla för de här individerna. Man har fått en liten inblick i deras vardag utanför deras roller som chefer för företaget. Och lite excentrisk bild nästan i det här fallet. Tänkte ni också på att det var en film där det inte fanns någon lastbil i. Det var bara människor. Ganska otraditionellt sätt att lansera en lastbil, att bara ha den här mänskliga tonen. Självklart så har vi även gjort bilder på lastbilar, men det har ändå varit ett huvudfokus på det mänskliga. UD Trucks är ett gammalt bolag, det är 75 år gammalt. Vi vill hitta ett sätt att berätta den storyn om hela varumärket och knyta ihop den historiken med den nya löparanalogin och den nya lanseringen. Skapade vi den här lilla upplevelsen. Otroligt uppskattad liten övning som många tog med sig och berättade om när de åkte tillbaka till sina olika länder. Ett exempel på det här med mer specifika upplevelser var att det här är inte bara en lastbil utan det är en hel range av lastbilar. Det finns sopbilar, brandbilar, alla typer av lastbilar. Men alla de kunde vi inte ha på plats där och visa. Så för att få folk att förstå det och komma ihåg det så konstruerar vi den här. Det är 3D-printade objekt som representerar olika lastbilstyper. Det är en soptunna för sopbil, en glass för frysbil, en bensindunk för tankbil. Och så kan man dessutom rotera den och titta lite på den. Väldigt lekfull, enkel interaktion som lockar väldigt mycket folk. Och det gör att man kommer ihåg det här på ett helt annat sätt än om man bara har läst det i en broschyr eller hört någon säga det. En av de viktigaste delarna i det här med Excel on the Essentials är bränsleeffektivitet. Bränsle är den största kostnaden för lastbilsföretag i Sydostasien. Därför gjorde vi en demonstration av Fuel Coach som är det är som en guide i lastbilen som coachar föraren i när man ska växla upp och växla ner och köra bränsleeffektivare. Fanns förstås även på webbsajten där man kan tävla, få high scores och lära sig hur man kör bränsleeffektivt bäst. På eventet hade vi det i form av ett multiplayer-spel där man spelade mot varandra att komma så långt som möjligt på sista liten bränsle. Som ni hann se flimra förbi nästan i den här filmen så är det otroligt många olika saker i det här projektet. Vi kommer inte berätta om alla enheter här naturligtvis, men det var också jättemycket traditionell media för att det är fortfarande stort i de delarna av världen. Man behöver broschyrer och annat för att supporta där. Alla har inte tablets och så vidare i Malaysia till exempel. För att kunna göra den här typen av kampanj så behöver man tillgång till en stor verktygslåda. Allt ifrån Arduino och Raspberry Pi, de här billiga, smarta
elektroniklösningarna till storskaliga system som Sitecore som vi har byggt webblösningen på. Den sajten är en av de mest besökta i Volvo Group just nu. Extra roligt också. Hur gick det då, undrar ni förhoppningsvis? Det var en stor succé om vi får säga det själva. Det blev väldigt mycket uppmärksamhet i branschmedia. Vi siktade ju smalt så att vi har framförallt annonserat i branschmedia och siktat på uppmärksamhet där. Bara i Thailand där sen vi gjorde ett stort globalt lanseringsevent som sen följdes av lokala events i alla de här länderna. Bara i Thailand sålde man fler lastbilar under det eventet än man hade gjort hela föregående år. Så det är en otrolig ökning i försäljning. Och även för oss som byrå så var det framgångsrikt att vi fick åka till Vegas och fick pris i Event Technology Awards. Vi kom visserligen bara trea, men att tillsammans med Judy Trucks få stå på prispallen bredvid Google och AOL känns ganska okej ändå, får man säga. Så, vad är det då du ska komma ihåg härifrån? Jo, att content marketing är lätt. Det handlar egentligen bara om tre stycken frågor. Det handlar om att veta vem man är, ta fram ett brand positioning statement och se till sin egen verksamhet och förstå sin egen verksamhet, vad man vill uppnå för någonting. Det är också viktigt att komma ihåg vem man pratar med. Skapa personas, förstå målgrupperna, förstå var man försöker målgruppernas intressen och så vidare för att kunna nå dem på ett bra sätt. Och var du vill att de ska uppleva och känna, om det är inspiration eller identifikation eller den här vara smartare-upplevelsen du är ute efter. Men man skulle kunna sammanfatta det egentligen i två slides. Att vi tycker att content är allt som skapar upplevelser. Och marketing är det som stödjer dina strategiska mål. Tack. Tack. Tack så mycket. Det var ju väldigt många konkreta råd ändå, blandat med de här filmerna. Men det var ju väldigt många män i filmerna. Ja. Hur tänker ni kring det? Alltså det är väl delvis en dyster verklighet i de här delarna av världen också. Att det är mycket mer män som jobbar. Vi är ju lyckligt lottade i Sverige, får man säga. Att här finns det möjligheter för kvinnor att göra karriär i arbetslivet. Det är väldigt mycket mer begränsat där. Fanns det ett resonemang kring det när filmerna gjordes? Ja, eller jag tror som svensk tänker man väl automatiskt på det, men samtidigt så var det var ett väldigt dokumentärt manér och vi ville ju visa verkliga personer och då är det tyvärr så det ser ut. Det var någon som skrev på Twitter här, vad gick den här övningen ut på när han kostymlöpte där på bandet? Man sprang på ett löpaband och så springer man egentligen igenom företagets historia. Man passeras av de olika historiska lastbilarna. Ja, så att det är som en liten tidsresa på några minuter så att säga. Samtidigt som man springer så man får in löparkänslan. Nu, det här är ju liksom i Sydostasien, japansk lastbil och så. Varför fick Göteborgsbyrån Valentino By det här uppdraget då? Jag tror som någon tidigare idag pratade om så vi svenskar på sätt och vis är vi lika japanerna men vi är också olika på det sättet att i Sverige så är man är van vid att Sverige är inte tillräckligt. Vi är ett väldigt litet land. Vi är som en stad i de här länderna. Så att vi måste jobba internationellt. Vi är vana vid det. Japan, de har länge levt. De gör saker för Japan. De är inte så bra att ta saker utanför. Så det vi konkurrerade med, det var ju ett pitch förstås. De vi konkurrerade mot var framförallt stora japanska byråer. Och vi var vassare i hur man tar ut det utanför Japan så att säga. Så tror jag att det var en del av förklaringen. Så tror jag också att vi helt enkelt var väldigt engagerade och ville verkligen göra det. Finns det någon fråga i publiken? Svårt att se där ute när ni är helt blåa. Jag tror att alla tar med den här bullshit-detektorn också nu. Från dagen. Ja, vi har en liten kommentar här också från en av era leverantörer. Jakob Zetterström som ville säga någonting här från Sitecore. Hej allihopa. Jag tror inte att du hörs. Fredrik. Åttan, tror jag. Nu hörs du. Jag ska bara säga tack så mycket till Erik och Magnus från Sitecore sida. Jättespännande att höra. Och för de som vill prata mer med Erik och Magnus så är de i vår monter längs med fönsterväggen. Där kan man också passa på att göra ett test för att se hur digitalt mogna eller avancerade ni är jämfört med era
kollegor och konkurrenter i respektive bransch. Välkomna hit. Tycker vi ger Magnus Erik en stor applåd. Tack. Nu tar vi en kort bensträckare. Vi är tillbaka om några minuter.